själva begreppet säger ju bara att det kom efter modernismen. När jag har lyssnat och läst har jag nypit mig i armen och undrat, är det bara jag som fattar absolut ingenting? Och frågar jag folk vad postmodernism är så får jag mest en tom blick till svar. För det är ett svårt och väldigt abstrakt begrepp. Man bollar med teoretiska termer och droppar namn på filosofer och tänkare, gärna franska. Det finns böcker och radioprogram och poddar och YouTube-inlägg om postmodernismen. Det fanns de som tidigt kritiserade modernismen på ett roligt sätt. Jacques Tati, till exempel, om Monsieur Hulots skräckupplevelse av det moderna hemmet redan på 50-talet. Och en del säger att postmodernismen föddes när John Cage 1952 framförde sitt verk 4:33. Han satt tyst i 4 minuter och 33 sekunder utan en ton. Han liksom överlät stycket till publiken. På 1970-talet kom kritiken på allvar, särskilt inom arkitekturen. Den amerikanska arkitekten Robert Venturi gjorde om less is more till less is a bore. Modernismen var helt enkelt tråkig. Och enligt en annan arkitekt, Charles Jenks, var detta modernismens dödsdatum. Då revs det första höghuset i ett bostadsområde i USA. För modernismens byggmetoder och material hade blivit allt sämre. Torftiga höghus och miljonprogram fick ju kritik här hemma också. Som sagt, postmodernismen är väldigt teoretisk. Och vi fick dessutom många postinriktningar på köpet att hålla reda på. Och det vimlar av olika postmodernistiska riktningar inom olika områden. Men vad är då postmodernism? När modernismen blev för rationell och mekaniskt och la locket på andra idéer och uttryck, då var det dags för postmodernismen. Och hand i hand med den smög sig populärkulturen in i de fina salongerna. Och idag är det ju ett måste att känna till dokusåpor och tv-serier. Och popart, popkonsten, reagerade mot det exklusiva inom modernismen och knöt an till konsumtionssamhällets reklam och serier. Och som konst fick bilden en helt ny verkan. Andy Warhol blev berömd för sina bilder av Marilyn Monroe. Ett porträtt av henne från 1964 har nyligen sålts för nära 2 miljarder kronor i New York. Det är rekord för 1900-talskonst. Picasso ligger 2:a. Och konsten har blivit ett investeringsobjekt. Och när det gäller arkitektur så ritar man inte hus längre utan skulpterar i terrängen och för en dialog med platsen. Man använder dekorationer utan funktion och byggnaderna kan se ut nästan hur som helst, som dekorerade funkishus eller som hyllningar till äldre stilar. Och när det gäller form och design måste vi titta närmare på 1980-talet. För då kunde de postmodernistiska uttrycken blomma ut. Det hade börjat med antidesignrörelsen i Italien på 60-talet. Här tog man till sig allt som modernismen ogillade. Flyktighet, ironi, kitsch och starka färger. Man ifrågasatte funktion och inte minst god design och god smak. Flera grupper bildade Memphis-gruppen under 1980-talet som liksom blivit postmodernismens ansikte utåt för design och mode. Robert Venturi, han med Less is a bore
uttryckte sin postmodernistiska designfilosofi genom en kollektion 1984 för Knoll International. En serie stolar som han omtolkade till äldre stilar som Chippendale, Empire, Art Deco, Jugend och så vidare. Han ville visa att vi lever i en eklektisk tid som hyllar mångfald framför enhetlighet. Och han ville komma fram till essensen av till exempel en empirestol och koka ner den till en typisk stol för perioden. Men man skulle aldrig kunna ta den för en riktig empirestol. Med mönster och färg och inte minst humor blev de symboler som representerade stilen. Och här i Sverige menade många att modernisterna präckade på så kallad god smak. Att själv få berätta och skapa och inte bara ta emot ovanifrån blev en stark drivkraft hos många konsthantverkare, formgivare och inredare. Glaskonsten till exempel, med många små glasytor, exploderade i ett fyrverkeri av färger. Och Jonas Bolins stolconcrete har blivit en ikon för postmodernismen i Sverige och möbler som konst. Och även Ikea följde med sin tid och deras mer vardagliga design blev lite skruvad och färggrann. Som till exempel avdelningen Ikea Tomorrow. För framtidens design som det hette. Postmodernismen har fått en hel del kritik. Motståndet mot de så kallade stora berättelserna har hindrat oss från att få överblick och dra upp de långa linjerna. Och när inte den fysiska formen betyder något och man bara är ute efter upplevelser och reaktioner som dessutom varierar med tid, plats och socialt sammanhang, ja, då har också postmodernismen spelat ut sin roll, säger en del. Egentligen råder inget enkelt motsatsförhållande mellan modernism och postmodernism. Postmoderna drag fanns tidigt inom modernismen i början på 1900-talet och modernismen lever vidare som en del av det postmoderna. Själv står jag som en åsna mellan två hötappar och vet inte riktigt vad jag tycker. Det finns så mycket hos båda som jag gillar och ogillar. Jag som har trott mig vara radikal är nu förmodligen kulturkonservativ. För det begreppet vänder sig både mot modernismens traditionsfientlighet och mot postmodernismens relativism. Och jag funderar på om vi kanske har ett paradigmskifte på gång när det gäller stilar. Istället för att gå tillbaka till de klassicistiska antika idealen så väljer vi kanske nu för och emot modernismen. Och då pendlar vi mellan modernism och postmodernistiska uttryck som i sin tur använder gamla stilar och lånar friskt ur stilhistorien. Nu har vi alltså gjort en turboresa genom stilhistorien i 16 delar. De finns på YouTube, Facebook och Instagram och där kan du börja om från början om du vill. Du kan också göra resan i min bok Alla tiders stil.